Bernard Crusell som instrumentalist beundrades för sin ädla ton och utomordentliga föredrag. Och det är kvaliteter som också kvällens solist Håkan Rosengren fått mycket beröm för. Han har den geniala naturbegåvningens självklara känsla för frasering och nyansering, som en kritiker skrev. Rosengren har spelat för Sölve Kingstedt på Musikhögskolan i Stockholm, studerat i Holland och i USA, och idag är den 24-årige Håkan Rosengren en av de mest eftersökta unga solisterna i Skandinavien. Thank you.
Thank you.